Hej och välkommen tillbaka till kanalen och till en ny video där jag tänkte spola tillbaka tiden i 17 år och träffa 20-åriga Stina, och jag ska ge henne 20 råd som jag har lärt mig sen jag var henne. Jag har sett de här videorna på YouTube förut och jag tycker att de är ganska roliga, och så är de som tankeställare och man får tänka tillbaka på sin egen liksom, med sitt egna lite yngre jag och så här, vad har jag lärt mig sedan dess och kunna reflektera. Så jag kan tipsa om att göra den övningen för dig själv också, även om du inte vill spela in det på YouTube, så är det ändå så skönt att göra det för sig själv och tänka så här, man har kommit en bra bit på vägen, vad har man lärt sig, vad har man inte lärt sig, ja du förstår. Men nu sätter vi igång på en gång. Det här blir en snabb, rapp video. Nummer 1. Du behöver inte have it all. Alltså när jag var ung så trodde jag att jag skulle kunna ha en karriär på toppen. Jag kunde ha 2 små barn samtidigt. Och jag skulle ha ett vackert hem och ett lyckat äktenskap. Och ja, men allting skulle liksom vara så här ting perfekt. Och grejen är så här. Det går att satsa på några grejer om det här i livet, men det går inte att ha allting på en gång. Det är helt omöjligt. Alla har 24 timmar om dygnet och de 24 timmarna räcker inte till att ha liksom vältränad kropp, jättemycket vänner, ett perfekt äktenskap. Vem har någonsin ett perfekt äktenskap? Jag är inte ens gift. Vackert hem, en bra karriär, massa ungar. Ja men du förstår, det går inte. Man måste välja, och det tog mig ett bra tag innan jag hajade att jag var tvungen också att prioritera och välja vilka grejer som jag är viktiga för mig och inte. Jag sa att det skulle bli en snabb video. Jag vet inte, jag är inte så duktig på att vara snabb. Men vi kör vidare. Nummer 2, bli frisk från jämförelsesjukan. Alltså sluta, snälla rara Stina. Sluta jämföra med andra. Du mår inte bra av det, och det hjälper, du kommer ingenstans och det hjälper ingenting. För att alla har ett eget liv som de har prioriterat på ett eget sätt. Och du kan inte veta vad som liksom döljer sig bakom fasaden. Så att håll inte på att jämföra dig. För det kommer bara göra ont för dig. Definiera inte dig själv genom andra. Det är inte vad dina vänner säger om dig, eller vad din chef säger om dig, eller vad dina föräldrar säger om dig, eller vad din pojkvän säger om dig som är du. Du är du, och du måste utgå från dig själv. Du kan inte hålla på så här. Ja men nu ringde inte den där kompisen, ja men då är jag nog ingen bra kompis. Eller typ, jag fick inte den där killen, eller jag fick inte det där jobbet. Alltså det där, släpp det bara. Du måste lära dig definiera dig själv utifrån dig själv. Då kommer du må mycket, mycket bättre. Kämpa inte med för krångliga relationer. Alltså du kommer ha en hel del relationer i ditt liv som tar mer än vad de ger. Och hur svårt och jobbigt det än är, så behöver du avsluta de relationerna. Om du inte känner så här, men det här är någonting som jag vill satsa på, då måste du vara öppen med din kommunikation och säga så här, jag tycker inte att det funkar, vi behöver titta på någon annan lösning. Men om du inte är där, släpp det och gå vidare. Sluta röka, håll inte på. Alltså, fy, usch. Som tur är så är det ganska lätt för dig att sluta röka. Så att, och du kommer sluta röka väldigt snabbt nu när du är 20 år. Så att, förlåt mamma och pappa. Men så är det. Så att och det kommer du inte göra sen. Så att, du kommer lyckas. Men gör det bara. Det är liksom det är inte coolt. Okej? Det är bara äckligt. Börja träna. Alltså du kommer ångra dig när du har fött ditt första barn att du inte tränade innan. Livet kommer inte bli som du tänkte dig. Det kommer bli bättre. Plocka inte bort dina ögonbryn. Step away från prinsetten. Alltså det här, nej. Alltså det här med smala ögonbryn må vara typ inne nu här i början på 2000-talet. Men det kommer du att ångra. Släpp dem bara. Låt dem växa fritt. Nej, du behöver inte 211 partytoppar från H&M i garderoben. Nej, du behöver inte köpa en ny partytopp varje gång du ska gå ut varje helg. Okej? Även om de bara kostar 129 kronor. Det är 129 kronor i papperskorgen. Var dig själv i alla lägen. Det är liksom det bästa tipset. För du är bara du själv, och det är det du har att erbjuda. Och duger inte det så duger inte det. Men det kommer att duga, jag lovar. Lita på din magkänsla. Den kommer att hjälpa dig på många sätt framöver. Alltså så fort, lyssna på magen, vad säger magen, och ta besluten därefter. Killen som du precis börjar träffa och är lite småförtjust i, han är ditt livs största kärlek. Och ni kommer ha ett långt liv ihop. Använd solskyddsfaktor. Och inte så här hålla på och fjösa med någon 10 eller någonting. Utan på med 30, 50 eller 50, helst 50 på ansiktet, på dekolletaget och på kroppen. För det är inte snyggt med bränd hud, och det är inte skönt, och det är framförallt väldigt, väldigt dåligt för ditt framtida jag.
öppna ett sparkonto och använd inte så mycket. Lägg in alla de där pengarna som du lägger på H&M's liksom partytoppar. Lägg in dem på sparkontot. Du kommer liksom vara så mycket gladare för dig själv då. Ha ett öppet sinne, för din nyfikenhet, det är den som kommer ta dig vidare i livet. Alltså du kommer få så mycket härliga, spännande uppdrag och äventyr på grund av din nyfikenhet. Så att öppna upp sinnet och låt det bara komma och vara supernyfiken på andra och på olika saker. Var snäll mot dig själv. Var snäll mot andra. Ta ingen skit. Det där som de kommer säga till dig på din praktik, tro inte på det. Du är mycket, mycket mer värd än att bara vara bullmamma hemma. Okej? Du kommer att uppskatta när din pappa har tjatat på dig om att städa ditt rum. Du kommer inte tro det nu. Nu har du precis flyttat hemifrån. Du är så nöjd att ingen tjatar på att städa. Men jag lovar att du kommer att ha vinning över det där tjatet. Och den sista, nummer 20. Du kommer tjata lika mycket på dina barn att städa sina rum som dina föräldrar gjorde på dig. Det var mina 20 råd eller tips till mig själv som 20-åring. Jag tänkte tillbaka på mig själv som 20-åring och tänkte ändå så här, ja men jag var inte så himla dum ändå, den där Stina för 20 år. Alltså lite så här kontext, jag hade då precis träffat Tobbe. Jag hade precis börjat plugga på universitetet och jag hade precis flyttat hemifrån. Så jag hade gjort liksom 3 väldigt stora förändringar i mitt liv. Eller jag ska säga så här, när jag träffade Tobbe så trodde inte jag att vi skulle gå ihop än idag. 16, snart 17 år senare. Men så var det. Och sen dess har jag tagit varje steg ut mot vuxenlivet. Och nu kan jag känna mig väldigt vuxen. Och jag är väldigt glad över att jag sitter här idag och kan berätta för mitt 20-åriga jag om sakerna som hon gjorde väldigt bra. Men också sakerna som hon kanske skulle ha lärt sig lite tidigare. Men det går ju inte att påverka nu. Men om du är 20 år, vilket jag inte tror att det är någon som tittar på min kanal som är, hoppas du i alla fall fick några knep och råd. Och om du är lite äldre som jag, vad skulle du själv ha sagt till dig själv som 20-åring? Kan du inte skriva det in i kommentarerna och sen så kan vi ha en rolig diskussion om vad har man lärt sig på kuppen. Men det var allt jag hade att bjuda på den här videon. Det blev som sagt, det blev en kort och snabb video. Men jag hoppas verkligen att du gillar den. Och gör det så får du jättegärna trycka tummen upp och så syns vi nästa. Ha det så bra! Hej då!